Goddag och hjärtligt välkomna till videospelsklubben. Det här är en ny, vad ska man säga, jag vet inte om det är en videoserie. Men vi tänkte göra videos där vi, lite olika folk från videospelsklubben, säger vad vi tycker om. Till exempel, vilken är er favoritkaraktär? Och så drar man några eller något sånt där. Jag börjar med den här första videon med att jag ställde frågan: vilket spel ser du fram emot mest första kvartalet 2018? Förra året är slut, pepparkakorna säljs billigt i affärerna och det är liksom dags att gå vidare. Och själv ser jag mest fram emot, egentligen ser jag mest fram emot Far Cry 5. Men det är liksom inte så mycket att prata om, det är mycket mer, det är samma. 3 och 4 var skitbra, detta är typ samma sak, annan miljö. Men vi har från Rare Studios, jag vet inte vad de heter längre, men Rare i alla fall, så Sea of Thieves. Första person, pirater, plankor, svärd, hajar, stora träskepp med stora segel, piratflaggor, öar och skatter. Det är väl egentligen allting man behöver säga om Sea of Thieves. Jag kommer däremot inte spela det så mycket, antar jag, eftersom att det känns som ett spel som man spela bäst tillsammans med andra, och jag vet inte om jag känner så många andra som vill spela Sea of Thieves, och huruvida jag själv har tid att spela spelet så mycket som det krävs för att det kanske ska vara roligt just när man ska uppleva den här världen tillsammans. Men jag tror att det kan vara riktigt kul. Sailing into a storm because you can take anything the world throws at you. Be more of a scavenger, wrestling with sharks as you plunder in sunken shipwrecks. Be more headshot nailing, chest gashing, plank smashing, cannon firing, treasure hauling, map reading, riddle solving, water bailing, ship crashing, banana crunching, and above all else, be more pirate. Och med det sagt så går vi vidare till Kebab Cave och se vad Mats El Kebab Holmqvist har att se fram emot. Hej! El Kebab här. Jo, Gassi, han ville att vi skulle spela in en video om vilka spel vi ser fram emot 2018. Så jag tog med mig min lille vän Drippy. Han är väl inte med i spelet jag tänkte prata om, men han är med i det första, Ni no Kuni. Och uppföljaren kommer i år, Ni no Kuni 2. Skulle vi egentligen varit ute bara om några veckor, tror jag. Men det blev ju försenat till i mars. Så att ja, ettan är ju helt fantastiskt, så jäkla vackert spel. Och musiken är ju underbar och skitkul att spela, så att ser jag verkligen fram emot. Det blir en limited edition på Ni no Kuni 2 också där med någon speldosa, det var så riktigt fint ut, så att det är fint i hyllan där. Time to make our pact. Here goes. Hold up the royal twink. Annars spelet ser fram emot är väl God of War. Ser ju riktigt bra ut i det man visat upp. Jag är inte så där jätteförtjust i de här äldre spelen. Jag har inte spelat så mycket av dem. Klart det är på PSP ett av dem. Men det nya ser riktigt fint ut. Spider-Man. PS4 är också. Ser också riktigt bra ut. Jag har inte visat så mycket gameplay där än. Men det tror jag kan bli riktigt trevligt faktiskt. Åtminstone det är jävligt snyggt. And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us. Det var väl lite vad jag ser fram emot. Tack för mig. Hej. Det här året kommer bjuda på massor av nya bra spel, och det är jättesvårt att välja bara ett eller två att prata om. Men det finns ett par som jag känner att jag är extra nyfiken på, och det första av dem är A Way Out, som är regisserat av den prisbelönte Josef Fares. Han blev ju känd för ett par år sedan med det här kända Brothers, så det ska bli jättekul att se hans nya spel. Och det är ett co-op-spel
Och jag tycker som bekant att det finns för få bra co-op. Så jag längtar till att få spela det här med min man i soffan. I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Och ett annat spel som jag ser fram emot är det andra Ni no Kuni, Revenant Kingdom. Jag älskar verkligen Ghibli, så att få dyka ner i den här färgglada världen igen, det ska bli jätteroligt. Och ja, det första var superbra. Långt, men superbra, så det ska bli jättekul att få dyka ner i det igen. Och det är de spelen som jag ser fram emot. Jo, 2018 är ju lite ett mellanår i det hela, känns det som än så länge. Och vad som kommer släppas i Q1 eller första kvartalet, det är ju inte så många spel som jag är så intresserad av, men framförallt så är det två stycken spel jag tänker på. Det första är väl mer en rekommendation eftersom jag redan har spelat igenom spelet, och det är nämligen Owlboy, hur man nu vill uttala, vissa gnäller på att jag uttalar det konstigt, men Owlboy i varje fall. PC-spelet som släpptes för, ja, vad kan det vara, 1,5 år sedan, nästan 2 kanske. Kommer ju nu till konsolerna, och det är ett fantastiskt spel. Spela det om ni inte har gjort det. Det är fruktansvärt trevligt. Det andra spelet, och nu börjar grannar banka också, skitsamma. Det andra spelet är en expansion, och det är till Civilization 6, Rise and Fall. Och jag älskar ju Civ-spelen. Problemet är bara att det är först när första expansionen släpps som det brukar bli mer spelbart än tidigare. Så ja, kör på det. Så Owlboy och Civ 6-expansionen Rise and Fall. Hallå allihopa, Lukas här. Namnskylt på, ifall Gassi glömmer att lägga in namn här nere, tänkte jag. Eller ser jag Stranger Things, jag vet inte, kommer jag ihåg. Hur som helst, jag ska prata om spel som jag ser fram emot 2018, och framförallt ett, första kvartalet då, det vill säga. Jag ser fram emot Monster Hunter World, för att tänka att spela det, för det är ett skitspel eftersom det bara är stationärt. Jag ser fram emot Shadow of the Colossus, aldrig spelat. Det blir säkert jättebra, alla säger att det är jättebra, så vi får se. Switch-versionen av Owlboy, Switch-versionen av Bayonetta 1 och 2, men framförallt så ser jag fram emot Away, Journey to the Unexpected. Ett indie-spel utvecklat av 2 fransmän, tror jag det är. Lite osäker om jag ska vara helt ärlig. Jag vet att det är 2 personer i alla fall, och deras namn är franskklingande. Jag vet inte riktigt vad det är för spel. Det ser ut som någon form, stilen på det är liksom gammal anime. Och det har tydliga influenser av, jag skulle säga, inte Dragon Ball, utan Dragon Warrior, Dragon Quest-serien, ska jag säga. Men, jag vet inte, det ser mest ut som något som jag inte har spelat tidigare, så det ska bli ballt. Cool, vi syns och det hörs. Hej! Men se där, hallå där. Andy heter jag. Och då tänker ni, vad i helvete gör han nu? Jo, jag sitter som så på toa och bajsar lite. Man får betalt givetvis. Och jag skulle göra en liten video om intressanta spel som släpps Q1 i år. Och eftersom jag är en Sony-boy ute i fingerspetsen, så får det ju bli God of War för min del. Visst, det finns inget release-datum. Och det skiter jag fullständigt i, men... alla rapporter säger att det kommer Q1, så att jag hoppas verkligen på det, för att jag älskar verkligen God of War, och denna gång är det ju nordisk mytologi, vilket också jag älskar. Och som jag anser kanske är den mest trovärdiga av allt, med hittar på Rappakalja som finns i världen, så kör vi nordisk mytologi. Thor och skit, vet du. Och ja, jag har alltid älskat God of War. Jag gillar hack and slash, och Kratos är en riktigt bra figur tycker jag, och denna gång
har alltså med sig sin son, vilket jag också tycker är fantastiskt eftersom jag själv har fått en son. Dock kanske inte jag lär min son vad mördaren håller på, men ja, smakar det som bakgrund. Nej, men det är kul. Jag har spelat igenom alla spel på PS2, PSP och även PS3 givetvis. Och nu även remasteren på PS4, vilket jag tyckte också var kul. Det är alltid extra kul och peta ut ögonen på Hades. Nej, inte Hades. Vad fan är han i havet? Ja, jag är skitsamma. Mer om en kan vi säga, för Himan var han jag petade ut ögonen på. Och så, annars är det väl Far Cry 5 som kommer i mars, som jag också ser mycket fram emot. Dock så har ju Ubisoft fuckat upp det här med co-open eftersom det har en for progress, vilket jag stör mig fruktansvärt på. Gör om, gör rätt. Annars tänkte jag att spela lite Monster Hunter, fast det har ju någon förmodligen Mike tatt, så att jag vill låta den vara som kan bli arg. Så nu ska jag återgå till att tolka mig och så hörs vi nästa gång. Ta det korus, hej! And I know that you are in pain. For my children, I'm here to tell you that suffering is a choice, and you can choose a better path. We want you, we accept you, and we will take you, willingly or not. And some of you may fight, but in the end, you will thank us. Tjena, Mike här. Det spel jag ser fram emot mest under kvartal 1 och under hela året egentligen är Monster Hunter World. Släpps ganska snart, 26 januari. Jag har spelat extremt mycket Monster Hunter. Börjar på 3:an, 4:an och nu senast Generations. Jag hoppas att fler kommer få upp ögonen för den här fantastiska spelserien som jag verkligen älskar. Och jag kommer fortsätta spela det här under hela året egentligen. Så det räcker för mig i år. Tack för mig! Kommer utan tvekan att bli ett spelår vi kommer att minnas många år framöver. Jag har valt ut två spel som jag kommer spela i början av året i alla fall. Det första är Shadow of the Colossus. De flesta vet vad det här är för spel. Fantastiskt spel till PlayStation 2 som sen fick en HD-port till PlayStation 3 och nu en fulländad remake till PlayStation 4. Jag hoppas att denna remake håller kvar mystiken som originalspelet hade och jag tror att de här killarna vet vad de gör. Ett annat spel som jag också ser fram emot väldigt mycket är Yakuza The Song of Life, som då är det senaste spelet i Yakuza-serien. Jag håller på att försöka komma i kapp, så jag hoppas att jag när spelet släpps, att jag då har hunnit ta mig hela vägen i kapp för att följa upp en fantastisk story och ett väldigt roligt gameplay. Så det är det jag ska spela 2018. Sen får vi se, det kommer så mycket mer som är bra i år. Så att... Säger jag. Nej. Haruka ga Kamurocho de jiko ni atta. Tegakari wa kore dake ni narisou da na. Kono shashin no satsuei basho wa na Hiroshima da. Hiroshima. Ja. Det var det, mina goda vänner. Och vill ni ställa någon fråga som ni vill att folket ni precis såg innan, nu vet jag inte vilket, ska svara på, så är det bara att skriva det i kommentarerna där nere. Anton brukar vara där nere. Och så får vi se. Tack och hej.